minuter till start. Kör! Och där har starten i dagens tredje lopp gått. Och i ledningen så hittar vi nummer 4, Näsvalens Bobina. Och även nummer 5, Månstorps Magnum. Kort därefter hittar vi nummer 1, Mysan. Och nummer 2, Duracell Fri. Ja, och in på sista sväng, eller in på upploppet, så kommer nu i ledningen nummer 8 Granat, och på open stretch kommer Bechdal Picasso med Elias Dahlgren sulken, och bredvid honom så hittar vi även nummer 4 Näsvalens Bobina och nummer 5 Månstorps Magnum, men det är nummer 8 Granat som är först in i mål, tätt följt av Månstorps Magnum, Bechdal Picasso.